Sådär. Nu ska vi se om vattnet har blivit färdigt här. Vi ökar på här nu lite för oj oj. Nu skvätter det här. Det är viktigt att man inte tar för varmt vatten så att man inte bränner sig. Det kan göra riktigt ont. Det har varit med om ett par gånger. Det vill vi inte ha igen. Så. Jag skulle vilja citera min gamla vän Dag. Vad sa Dagwood? Oh,